Borg som går till bollen igen här. Det vidde sig en pål. Rasmus vidde sig en pål. Jo, här är Mustafa Zeidan i stolpen! Här är Zeidan igen. Mustafa Zeidan spelar vidare för Zeidu! Och det är mål! Ingen väg helt in mot Kiese Thelin. Men det är Kida strax utanför från Isak Kiese Thelin. Läget för det här till Borg. Vidare mot Zeidu. Kalle Johansson kommer ut. Zeidu! Hoppas han att Zika Dunic, men den andra Osmussin. Rakt på Lasse Nilsson och Nyhanna. För Helsingborg som gärna hade velat haft straff i den situationen menar att de tar på armen på Lasse Nilsson. Jo Inge Berge, här kan det bli någonting för Malmö. Jo Inge Berge tar sig in i straffområdet och här är Sören Häx med avslutet. Som tar på Helsingborgs spelare ut till nyhörna för Malmö. Tomasa. Och borta. Eller Rasmus Fridesen Pål är det med den nicken. Och Ceesay med sig här ute till höger. Här kommer inlägget från Ceesay och här! Långt kan komma. Diego Fomasa spelar vidare för Tahali som avslutar utanför. Här då, Jo Inge Berget. Vad kan han hitta på? Skickar in längs marken. Här är Mustafa Zeidan! Många blåklädda i bortre delen av straffområdet. Bland annat Lasse Nilsson. Och här är nummer 44 där inne i straffområdet. Den landar och